Ja, det är måndag igen och verkar vara som att måndagarna tänker vara dåligt väder. Vi har ju haft en superfin vecka och hunnit med jättemycket trädgårdsarbete och plåttaksläggning och allt möjligt. Men idag så är det 5 grader ute. Så det får väl bli en sån där måndag igen då jag redigerar en ny film. Första filmen ni ser av oss, så jättevälkomna till våran kanal. Vi filmar lite grann, vi filmar lite för oss själva och självklart så är det ju jättekul att det är flera av er som följer oss och kanske du också då som är ny kommer att följa oss. Det här är alltså 10:e filmen på den här resan som vi gör en återblick som vi har gjort av för ett antal år sedan. Men det finns lite andra filmer också, så att om man går in på första sidan och tittar på spellistor så har ni lite grann, även en resa från Etiopien som vi gjorde då för ett år sedan, men även våran Tysklandsresa och våran första resa med våran nya husbilen som inte vi hade på den här resan då. Så gå in där och titta om ni vill se fler filmer. Den här gången så åker vi alltså in i Malawi. Och det var nog, tror jag, den enklaste övergången faktiskt. Det är så att i Malawi så behöver man inte ha, som svensk behöver man inte ha visum. Och dessutom så var det inga problem med bilen heller. Det enda vi behövde betala det var en försäkring. Så det gick jättesmidigt. Malawi så brukar ju kallas landet med det stora hjärtat eller det lilla landet med det stora hjärtat eller varma hjärtat. Det finns lite olika namn. Och faktiskt så märkte vi det ganska snabbt. Vi visste inte om det här, att det kallades så då. Men alltså det gick inte många mil den första dagen som vi gång på gång blev hälsade välkommen av människor. Det kunde vara när vi stannade och handla eller stannade och tanka. Så körde det fram en bil och vi var ner i rutan och så sa de hej, hello, welcome to Malawi. Ja, fantastiskt. Man kände sig verkligen välkommen. Nu sa jag det där med tanke och det var ju en inte helt sann bild. Därför att just då när vi var där så var det problem. Så det fanns inte möjlighet att tanka utan vi fick testa mack på mack. Men vi lyckades få tag i diesel i alla fall. Men det var inte så enkelt. Men vi var lite förberedda på det innan vi lämnade Tanzania också. Ja, Malawi är ett land som är ungefär som Lappland och Ångermanland tillsammans i yta. Och det är ett av de mest tätbefolkade länderna i Afrika. Så det bor ungefär 21 miljoner har jag sett en siffra från 2023. Och det är en ung befolkning. Ungefär hälften av befolkningen är under 15 år. Det är ett fattigt land. Och det är ett land som har alltså en tropisk miljö. Och är väldigt påverkad och beroende utav väder och vind. Och det gör att landet är väldigt sårbart även ekonomiskt. Man har odlingsmark och man odlar. Och till exempel till Sverige, det som exporteras från Malawi, det är kaffe och tobak. Men befolkningen är väldigt fattiga. Alltså det finns 3 lite större städer och där bor det ju fler. Lilongwe är huvudstad. Och många då, alltså 80% av befolkningen bor alltså på landet.
och är beroende utav jordbruk och av fiske. Man lever mycket av fiske från Malawisjön. Vi körde ju då längst efter Malawisjön och den är den tredje största sjön i Afrika. Och den är väldigt djup. Den är alltså på sina djupaste platser 700 meter. Den är 58 mil lång och den är cirka 7 mil bred. Ja, ni hör, jag berättar mycket om Malawi och det var faktiskt så att vi blev väldigt förtjusta i Malawi. Vi tyckte om befolkningen, vi kände oss väldigt hemma och väl mottagna och vi hade fantastiska veckor där. Vi körde ner efter Malawisjön. Och Malawisjön vet ni, det finns ju något som heter Great Rift Valley. Och den går från Etiopien och ner till Mosambik. Säger jag rätt nu? Ja, jag tror det. Och Malawisjön ligger då i den här sprickan. Just nu så klättrar vi upp för berget till Nykia-platån. Vi har sovit på en camping vid Malawisjön. Det regnar idag. Det är nog första dagen vi kör i duggregn så här. Vi får se hur... Mycket av landytan här i Malawi ligger alltså på 1500 meter över havet. Men det finns också typ öken eller område också. Det var första regnet som vi råkade på ordentligt under det här året vi var ute. Vi åkte ganska så nära Malawisjön i stort sett hela tiden. Vi tyckte det var fint att åka där nere vid vattnet och vi kunde möta lite bybor och se lite grann utav folklivet och fiskarna. Vi kommer lite till det längre fram. Här var byborna nere vid sjön och man tvättade kläder samtidigt som barnen lekte och passade på att bada. Alltså vi badade faktiskt inte för vi hade blivit varnade att det kunde finnas parasiter i vattnet så att på vissa ställen så hade man renat extra och där badade vi. Men det blev lite längre söderut. Den viktigaste grödan som finns i Malawi är majs. Men den är svårodlad och gödning är dyrt. Så kassavan har blivit ännu viktigare och den går att använda på samma sätt som majs. Och killen som hade den här campsiten där vi stod vid sjön, han var jordbrukare precis som övriga byn och han var fiskare. Och han ville visa oss sina fält så vi gick en sväng på morgonen och han visade oss kassavan och han berättade om hur viktig den var för dem. Jätteintressant att höra. Ja, vad säger ni? Till och med trädet heter fika så att det var väl ett ypperligt ställe att stanna för en natt och sova. Det kom också en kille och ville sälja lite örhängen och ja, min svaghet är ju örhängen så det är klart att det blev ett par sådana till mig den här gången också. Vi hade fullt upp på kvällen också att följa hur det gick för fiskarna att få upp sin fisk. Här har man alltså en trål man drar upp och det här var byn ovanför. Och alla fiskar tillsammans och man delar på fångsten. Och det fick vi oss berättat av killen som ägde campingen där vi stod. De håller på att dra in en trål här med fisk. Vi får se här om ett tag om det blir någon fisk här. Den är ganska långt ut. Så det är en stor sak som är på gång.
Sjön är den 9:e i storleksordning av världens insjöar och den har omkring 600-700 olika fiskarter. Och då är det en del som bara finns här i Malawisjön. Det är alltså det största bestånd som finns i en sjö. Sjön hotas alltså utav överfiskning och av föroreningar. Och, vilket är då ett problem förstås, för att det är viktigt för befolkningen här som räknas som ett av de fattigaste länderna i Afrika. Och där det är viktigt för dem med att kunna fiska. Det såg inte ut att bli så mycket med fisk för dem. De har dragit in hela nätet nu i alla fall. Ja, fångsten blev inte så bra den här gången. Och det är ett problem för byborna, för det här är det de lever på. Det är deras mat för dagen. Vi kunde vara ganska ensamma som campare eller overlanders på en del campingplatser här. Men som ni ser, vi var inte ensamma ändå, för det fanns gott om apor och de gillade ju faktiskt att vara i närheten av oss. Alltså det här var en bland de bättre träden som vi har campat under. Ja, tänk er att sitta under det här trädet och njuta av stillheten och njuta av att se sjön framför sig. Och så ramlar en mango från trädet så där var 10:e minut ungefär. Alltså det var nästan så att vi tänkte att här stannar vi nog ett tag. Mango är ju alltså min favoritfrukt, så det här blev alltså mitt favoritträd. Men vi skulle ju ändå vidare, så vi fortsatte efter en natt på den campingen. Ja, så här kan vägen bli ibland. Men vi är inte 100 säkra att vi är på rätt väg, men vi hoppas att den så småningom blir rätt väg. Köra här när det regnar kanske inte vore det roligaste. Men än så länge har det gått bra. Vi är på väg till Monkey Bay Campsite som ligger bredvid den lilla byn Monkey Bay. Och det är alltså på södra kusten längst ner på Malawisjön. Vi kör sakta genom byn för att inte virvla upp det här fina dammet eller sanden som ligger här. Här sitter ett gäng och pratar i skuggan. Och några har varit på affären och handlat. Och vi är snart framme vid våran campsite. Trots namnet så såg vi faktiskt inte en enda apa här. Här fanns det en hel del andra overlanders. Det var tyskar, det var danskar, det var holländare. Och det här är ju Ingo. Känner ni igen honom från Kenya? Vi träffade honom där. Ja, och här är ju bevis då på att världen är ganska liten ändå. Vet ni, de som har ägt den här bilen, de kommer från Dalarna och de har David och jag varit hemma och hälsat på. Och nu är det ett par danska killar som äger den. Alltså tala om festligt, och så träffs vi här i Malawi. Men vi kände igen bilnumret på bilen. Ägaren av den här bilen, han kom hit för 2 månader sedan. Och han kom som oss för att stanna några nätter. Och han stod kvar där när vi åkte. Så om han står kvar där nu, ja, jag vet inte. Kanske han gör det. Han trivdes lika bra i Malawi som vi gjorde. Så ja, han kanske är kvar. Ja, det skulle finnas mycket, mycket mer att säga om Malawi. Och innan vi började med den här filmen så sa jag till David, vad var det egentligen som
gjorde att vi tyckte så mycket om Malawi. Att vi till och med sa när vi åkte att hit skulle vi vilja åka tillbaka. Han funderade lite grann, så sa han kanske att landet inte var så stort. Och så sen att folk var så otroligt vänliga och man kände sig faktiskt väldigt hemma och väldigt välkommen. Visserligen så har det varit så på andra ställen också i andra länder, men det var något extra med Malawi som tog vårt hjärta. Jag tänkte att vi ska sluta här. Och det får bli Malawi, den här filmen. Har ni tyckt att det här har varit kul att se? Kanske ni också känner, ja, Malawi skulle vi vilja åka till. Ja, men testa. Det finns resor som går dit. Och det kan vara värt att göra den resan. Har ni gillat det här så gärna en tumme upp. Och ni får gärna prenumerera och dela till era vänner. Kanske någon annan som vill se. Och vi avslutar med en kväll i Malawi, vid Malawisjön. Och som vi då fick flera på den här resan. Så njut av den. Och tack för att ni har tittat. Och så ses vi i nästa film. Hej då!